Oh, vi skulle också behöva röra på oss lite. Det börjar bli lite kyligt, Mats. Ja, men det klarar vi. Mats, turistchef här i Jämtland och Härjedalen. Tommy lagar mat. Vi är på hummen på Åreskutan. Vackrare kan det nog inte bli. Åre, skidåkning vinter. Men hur är det egentligen med sommarturismen? Den har ju ökat mer och mer, både här i Åre och i hela Jämtland här i Dalen. Och det är jätteviktigt för oss för att få en schysst näring så vi kan leva av så bra som möjligt året runt. Men hur försöker ni profilera er? För att det är en konkurrens om turismen. Hur försöker Jämtland att locka sommarturisterna? Ja, och konkurrensen är ju global. Vi konkurrerar ju med andra länder också. Men vi vet ju att genom kännedomsundersökningar så det man uppskattar hos oss, det är vår natur, att det är rent, att det är fräscht. Och det är liksom basen egentligen för det mesta som vi gör. Nu lagar vi ju mat hela den här veckan här från Jämtland. Hur är det egentligen med matintresset i bygderna? Det är stort och det finns ju en härlig tradition och kultur och mycket kunnande i våra bygder också. Det är det vi drar nytta av nu, alla duktiga mathantverkare och packar ihop det här med en turistupplevelse kopplat till restaurangerna, kopplat till evenemang, kopplat till skidåkning och naturvistelse. Men det jag tänkte för Jens Stolka innan sa också att om maten är Jämtland, att det finns en slags stolthet här som han tycker var fantastisk. Varför tror du att det finns just här? Jag tror att det finns en länge jättemånga duktiga hantverkare. Sen har man jobbat väldigt målmedvetet med ett utvecklingsarbete också genom Eldrimner till exempel som har drivit fram det här och pushat på och hjälpt de här mathantverkarna så att de har kommit fram. Så att det är inte bara en slump heller, men det finns en tradition och man har jobbat hårt. Tommy, hur går det i grytorna? Ja, det ser fantastiskt bra ut här och jag håller precis på att röra just en av de här mathantverkarna har gjort en fantastisk yoghurt som jag fick ta på igår kväll faktiskt. Under middagen så hade de den i bilen så det passar perfekt idag till vår gryta som vi ska ha här. Så det tycker jag är supertrevligt. Sen tror jag också att det finns den här gamla fäbodkulturen där man lärde sig att förädla produkter redan då. Jag tror att där har Jämtland och de landskapen som hade fäbodkulturen en fördel i att ha det här mathantverket i sig, i blodet, i rötterna. Vi ska få smaka på det här mathantverket på Tommys mat och så ska vi också få dricka björksav och se hur det smakar. Vi är tillbaka om en stund härifrån Hummen och Åreskutan.